Varmt välkomna åter. Ikväll ska det handla om folkskolläraren, folkbildaren, föreläsaren, filosofie hedersdoktorn Sixten Bengtsson från Skövde. Västgöta Bengtsson kallad. Det är därför vi har farit till Uppsala och till språk- och folkminnesinstitutet som finns i den stan. För här cirka 900 band och lackskivor som Västgöta Bengtsson spelade in under åren 1947 till 1980, 30 år alltså. Han for omkring i en inspelningsbuss och samlade minnen, berättelser och dialekter som skulle ha varit försvunna om inte det hade varit för Västgöta Bengtssons trägna arbete. Det arbetet resulterade också i 21 böcker och 5000 föreläsningar där Västgöta Bengtssons obetalbara talang för skådespeleri fick blomma. Han dog 92 år gammal år 2000 och 15 år tidigare så spelade TV Göteborgs Dag Stålsjö in mannen som la sin själ i Västergötlands muntligt berättade historia och dess provinciella särart. Och det är det programmet vi ska titta på nu. Som man stod, som man satt, som man gick, så har jag alltid i min vilda fantasi målat ut vikingahövdingen för mig. Så måste också han ha suttit, stått, gått. Och nu talar Anders Johansson i Björketorp, åratalet är 1956. Och hör vad han säger. Far blev gammal, välsägandes. Han var född 98 på fjärde Adolfs tid. Men jag hör jag med, vi hade en dräng här på gården i mina uppväxtår. Stockman hette han förresten. Och den han var jämt så karier, så viktig. När han talade om sin farfar, för den gubben hade varit med Karl den XII i bänder. Detta sitter jag och hör 1956. Sixten Västgöta Bengtsson. Tillbaka i sin hemsocken. Hova. Mycket förändrat sedan barndomens dag. Mexitegel på en västgötagård. Vad skulle det gamle tyckt om det? Det är många känslor och tankar som stiger fram när man trampar fäderns mark. Ja, här har de bott alltså. Allihopa som jag känner dem, som jag har följt dem i handlingarna. Och en del stöver är ju åldriga och vittnar om hur det såg ut i byn. Och en del har restaurerats och blivit på ett annat sätt, så, som vi kan se här. Det där röda huset är det lilla stöva. Där samlades man fordomdags. Efter dagens arbete så samlades gubba i byn framför den öppna brasan. Och där berättade man. Man berättade sagor och sägner, gåtor, räxor och rim. Där levde man alltså och på fädernas seder och bruk och erinrade sig om dem. Och far, när han sedan växte upp och han fick tag i min mor som var ifrån grannsocknen, så tog de med sig, när de flyttade iväg mot Skövdehållet, så tog de med sig dessa gamla berättelser. Berättade alltså på uråldrigt västgötamål. Så när jag själv växte upp sedan så satt jag där hemma och lyssnade och hörde den fantastiska berättelsen om hur livet hade skridit fram här i den här bygden i århundraden. Nej, det är fel. I årtusenden.
Tänk er, god vänner, att en gång ha suttit i mors knä och hört mor med inlevelse. Det var inte ett nog med ett sadigt, trodde det, utan det var hela den absoluta verkligheten. När mor berättade om ett sånt fint ord. Hör vilket fint ord. Fjäten efter tomtegubben som morfar hade sett. En legend redan i sin levnad. Den oförliknelige Sixten Bengtsson. Över 5000 föreläsningar har han hållit. Mer än 75 000 soldater har han rest runt med i sitt kära Västergötland. Ett otal böcker har han skrivit. Fortfarande kommer det nya. Och ännu fyllda 76 är kraften obruten. Nya generationer får uppleva den levande kulturen. Ja, här gick den gamla banan mellan Skara. Precis här ska vi se den resten av den. Här kommer den. Skara och Stenstorp. Det var där som biskop Danell åkte en gång. På det där lilla töjet. Han skulle ut till Indiens missionsfält och inspektera. Han hade skaffat sig en sån där biljettblock ifrån Skara och så hela vägen och tillbaka. Och nu gick han ombord i Skara och satte sig till rättes då i kupén. Och där kommer konduktören som har åkt där i 25 år och kände varenda stuva och gubb och allihop. Och visste precis hur han hade. Och biskopen kände han med och den lämnade då fram biljettblocket. Och konduktören började bläddra i den där då. Den ene biljetten och namnet var konstigare än det andra. Hyderabad Bombau. Jaha, säger konduktören och grunnar en stund. Så lämnar han tillbaka biljettblocket med ordet. Det blir till Buta i Stenstorp. Jag har talat här i templet ibland med templet fyllt utav husmodersföreningarnas representanter och jag har sagt om det är någons bild som du ska bära i ditt hjärta vid sidan utav den som du tycker bäst om på hela jorden så är det Birger Jarls. Han var kvinnans riddare nummer ett. Han ligger där nere. Ni har gått förbi hans grav allihop. Järnstaketet, där ligger han tillsammans med sin son hertig Erik och mittfiguren föreställer hans andra gemål, drottning Mechtil. Om denna drottning Mechtil vet vi förresten inte mycket. Men vad vi vet är på tok för mycket. För det enda vi vet om henne det är hon var inte redigt sneller. Det är allt. Måtte det aldrig bliva minnesordet över dig eller över mig. Så har han berättat Sixten Bengtsson. Och så berättar han än. Om stora och små människor som stiger fram ur historien och blir levande igen. Hör bara här när han bläddrar i gamla familjehandlingar. Så här kan du visa upp vad jag kan visa upp här. Här ligger farfars bouppteckning. Min farfars bouppteckning. Det är nog inte många som kan. Nej. Ska jag... Den är skriven 1842. Ska läsa en rad för dig bara. Mm. En enda rad. Här står det Sterbhusets skulder till son Peter. Det blev alltså så farfars far. Den här sa jag rätt var farfars farfar alltså. Mm. Och sonen Peter är alltså farfars far till son Peter för en bläckplåt till likkistan 16 skilling. Och sen
till Erik Larsson i Torpa för likkista 2 riksdaler. Nu ska du höra något märkligt. 1951 hade jag skrivit en av mina böcker. Och ett exemplar bland annat hade gått över de stora vattnen till det stora landet i väster. Där borta är det en man som är ifrån den här bygden. Och han får tag i den här boken och han läser den med uppmärksamhet. Och sen skickade han ett kort till mig. Och ett brev. Och i det brevet skrev han att han hade utvandrat från Torpabyn. Så där vid 1910, 11, 12, 13 någonting. Men innan dess så hade han skaffat en kamera. Och det var ju mycket märkligt på den tiden. Och han gick omkring och fotograferade gammalt folk. Bland annat den här farbron. I Sverige gick han omkring alltså? Ja, i bygden där uppe, ja. I Torpabyn. Och så skriver han och talar om att den här farbron, han hette Erik Larsson i Torpa. Han var född 1810 och han dog 1913. Han är fotograferad midsommaren 1912. Det betyder att han är 102 år. Mm. Hörde du hur jag sa? Mm. Nu läser jag det en gång till. Till Erik Larsson i Torpa för likkista 2 riksdaler. 1951 får jag ett brev ifrån Amerika med ett kort på den mannen som 1842 gjorde min farfars likkista. Det är fint. Ja, det är märkligt. Så ser den ut. Ja, det var en sann historia. Han har dem i tusental. Men hur blev han Västgöta Bengtsson? Hur började det hela? Det var självaste dagen D, den 6 juni 1944, när Eisenhower gick över kanalen och gick emot Hitler på allvar. Som väl var, höll jag på att säga det, så att vi slapp ett elände utan allika, men de människorna har vi mycket att tacka för som gjorde det här. I alla fall den dagen så hade vi ett så kallat krönikespel om Skövde. Och jag var den så kallade berättaren som höll ihop det hela liksom. Och vid det tillfället så fick jag uppgiften att berätta en så kallad västgöta historia. Och det gjorde jag. Och den där historien, den har jag fått lida för sedan den dagen och den stunden. För sedan dess så är jag ingenting annat än historieberättaren. Vad jag önskat, vad jag tänkt, vad jag drömt betyder ingenting, utan jag är historieberättare. Kommer du ihåg den? Ska jag tala om den till och med? Ja. Jo. Det var så här att det var långt sedan i tiden. Det var när den här ingen Napoleon Dundraparten höll på ute i världen och hade sex. Så kom det bör till våran knäckt med till Lansen. Att han skulle vara med mig i krig, kan veta. Och det tyckte gubbar då att det blir dyrt om han ska vara med där. Han bör ju ha nya kläder. Nej, det står inte till att vi maktar med det. Utan de satte upp en deputation som får in till stan här till utskrivningar och ville tala med de höga herra. Och när de kommer in för bort där så är det Johansson i Storgården, han som har talet skåba. Han framför då vad alla ville ha sagt i det här ögonblicket. Och det var det då att, jo, det har kommit bör nu se att våran Lansen ska vara med i krit med. Men vi tycker det blir dyrt för han bör ha nuva spöra och nuva stöbla och nuva dolma. Så vi undrar bara sen det. Nu blir det inte billigare trot att skjuta Lansen hemma. Ja, den där historien gick ut över svenska bygder och sen var jag den oförliknelige berättaren. Det var hur det hela började. Sen blev det strax mycket mer än roliga historier. Folkskollärare Bengtsson förstod vilken skatt som fanns ute i bygderna hos det enkla folket. Hos de bönder och torpare som byggt upp Sverige. Han fick tjänstledigt från skolan
Och inte minst tack vare en förstående hustru kunde Sixten Bengtsson ägna sig åt sin forskargärning. Den att söka upp de gamla, lyssna till dem och spela in deras dialekter och berättelser innan det blev för sent. Inspelningarna började 1947. Och sedan dess har många fått besök av Sixten Bengtsson. Flera, sådana som Gerhard Larsson i Levene, fick besök många gånger. Jag brukar skicka ett julkort till mina gamlingar och glädja dem med det och texta med stora bokstäver så de kan läsa det själva. God jul önskar Västgöta Bengtsson. Jag skickar ett till den här mannen också. Vad är det, 3 år sedan? Och det julkortet, det fick jag tillbaka. Det kom i retur. Så vilken vänlighet, tror jag aldrig postverket har kostat på mig, skickat ett julkort i retur. Men det fick jag faktiskt, och så var det påstämplat. Retur, avsändaren, adressaten avliden. Jag la det där kortet i ett kuvert och skickade till arkivet i Uppsala. Dagen efter ringde professorn och sa de här orden. Vi höll andan på arkivet ett ögonblick när vi fick det här kortet. Med den här mannen steg den sista dialekttalaren i den bygden ned i sin grav. Så som han talade hade alla en gång talat. Nu var han den sista som gick bort. Nu har dialekten utsuddad även i den byn och i den bygden. Så jag kan inte nog prisa mina gamlingar och vad de har betytt för språkforskningen. Dialekt- och folkminnesarkivet ligger i Uppsala. Här finns de unika inspelningarna samlade. Inte bara Sixten Bengtssons och inte bara från Västergötland. Banden och skivorna förvaras som de skatter de är, i rätt temperatur och rätt luftfuktighet. Kortregistret är omfattande och här kan forskare slå efter ålderliga ord och böjningsformer och se var någonstans i vårt land de förekommer. Här finns Sixtens gamla kära, Olagus och Tilda, Evelina och August, gamla mor Kristin, tvillingbröderna Gerard och Emil från Stora Levene. Fotot här är på Gerard. Och här finns Johan Lindgren, Acklingasmen, som hade sina kor för vagnen och plogen. Johan ska vi få träffa senare, men låt oss lyssna till en tidig inspelning. Nej, det var en gammal historia. Ja, hur var det då? Ja, det var redaktören Anders Lilja kom och var ute och åkte. Och vi var gamla bekanta och han skulle ha ett kort. Och så säger han, men vad tänker du på, Johan? Så han som håller på att köra med kora, att du inte köper en traktor. Ja. Traktor, så jag har inte råd till honom. Ja. Det har du om du väl, sa han. Ja, men jag vill inte heller, så jag så det. Och jag så säger i alla fall att när kväll kommer den som kör med traktor, så jag, när kväll kommer då är tanken tommer. Men den som kör med kora, när kväll kommer då har tanken fyller. Och tittar där, så jag, nu ska jag hem och mjölka. Ja. Här berättas då såna här historier. Och jag tycker så illa om historier, så du kan inte ana att det är ganska egendomligt. En av mina böcker heter det här, Mina roligaste historier. Och ändå säger jag de här orden. För vi, när man nu berättar historier, vad berättar man om då? Jo, då berättar man alltså om de gamla. Som inte har upplevt så mycket på denna jorda. De har aldrig varit utanför, jag träffat sådana, aldrig varit utanför socknas gränser. De vet inte hur det är vart i världen. De vet inte vad de har hittat på för konstigheter. De har gått hemma vid stöverknuten i 70-80 år. Olavus, han har åkt in till stan kanske med en spekarv eller köpt en kull greser eller sålt.
Så han har träffat några andra. Men Tilda, hon är hemma vi. Ja, hon har bjudit in Darra mor och grannas mor alltså, och nöka till på kaffe. Och där sitter de och dricker båtor och där talar de. Ja, vad talar de? Jo, de talar ett språk som många gånger har visat sig vara medeltida. Med gamla, uråldriga ord. De har gått hemma vi alltså. Och det är väl inte så konstigt om inte de här känner till saker och ting ute i världen. Men så är det alltså inte i den så kallade västgötahistorien, utan där ska man alltså flabba åt dessa människor som icke haft möjlighet att få uppleva vad jorden i övrigt kan bjuda oss andra. Ja, jag kan väl tala om en sån där historia, men den är i sig själv rolig förstås. Det tycker jag själv, men jag kan väl få berätta den för dig. Jo, de vet faktiskt inte vad som ligger i ordet terrorism och sådant. De kan inte tänka sig att jorden är fylld av så mycket ondska som den är. Ja, det kanske inte var riktigt hela sanningen. Därför att idag har de ju tinningar. De har butinningar eller sockontinningar eller vad man vill kalla det. Och i den står det om uslighet ut i världen. Så när jag kommer hem till Olavus och Tilda sista gången, då har just tinningar kommit. Och där sitter Olavus, han sitter framme vid köksfönster så han ska se redigt. Och så läser han för sin arbetskamrat Tilda, hon håller på bort vid spisen ibland grutorna. Han läser om krit. Oj, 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 Tilda, hör de med sig och ser det här. De river sönder, står det, och de tänder på. Ja, det är Kara. Det hördes vem det var. Och jag tror vi håller med henne. Ja, du Tilda. Men nu ska du se. Nu ser jag i tidningen, nu blir det värre än den lönstina har varit. Så vad då? Jo, du, nu ser jag här, nu ska visst det här ingen kineser att vara med mig i krit. Ursianna, de som är så många, de är ju flera tusen, de kommer inte här och öta bara. Jaha, du Tilda, det är all frågan om det då. Då ska du se om de kommer, då blir det annevesare. Då blir det annevesare för oss. Då kan vi nog aldrig gälla några påskgälla mer. Så varför då? Det kan du begripa till de kineserna kommer i tusental. De äter upp så mycket ris som finns bort i markerna. Ja, där sitter mor Kristin och sitter bort i böjda. Jag vet inte vad som har hänt. Jag har inte besökt henne nu på ett par, tre år. Men för 3 år sedan ungefär så stannade vi med inspelarbilen. Vi körde den stora allfarvägen fram till vi hittade byvägen. Kan man förstå, där den var slut, där låg hennes lilla stuva. Jag såg med detsamma att det var inga bra stuva att bo i. Inga brädfodring, ingen stenfot. När Kristin kommer ut emot mig strålande glad så tog vi varandra i famn. Det brukar jag göra och det har jag rätt till. Min kära hustru har sagt att alla som är över 80 år får jag hålla om. Är det några andra så vill du kanske titta på dem lite först. Ja, och så undrar jag då lite försiktigt till att börja med. Här bor ni? Jaha då. Och det går så bra så. Och i trivs? Ja då. Ja men blir det blåsvär säger jag då. Då blåser det ju mitt igenom väggarna här. Ja det gör det men det kvittar för då. Då sitter hon alltid i sängen och gungsar med. Hon brukar sitta i gungsestolen när som Dara. Ensam. Tänk hur många gamlingar som får sitta ensamma. Som vi andra glömmer bort. Men hon är nöjd med det med. Jag sa en gång till henne där hon satt. Ja men här är ju inga omväxling för er. Joho, då det går så bra. Jag har så mycket att ordna med. Jag har en löser tand och sitter och lirkar på den. Men den här dagen nu sitter hon i gångsestolen.
Och så har du katta i knät och en kopp kaffe framför sig och sola letar sig mellan balsaminer och pelargonier och det är töst och rart i stuva. Men nu tittar du ut genom fönstret. Vad är jansin där? Det kommer nöken där bort igenom. Men hur kan det vara, tro? Nej, att jag är god att se tycker jag. Och nu ser jag, oj, det är ju den nya kyrkeherden. Ja, det har jag hört talas om, han är ju så snäll och vänlig. Han går ikring ibland de gamla. Den andra vi hade, han såg ju vasken folk eller fe. Är detta möjligt att han kommer till mig? Och det var det. Det var den nya kyrkoherden som kom till gamla mor Kristin. Och här sitter de nu vid bort in i rummet och mor Kristin är så glad så vet inte riktigt hur hon har. Så mina stund så undrar kyrkoherden om man kanske kan få sjunga en psalm. Joho då gode pastor, det går gött för sig. Då ska jag gå ut i köket under tiden och koka kaffe. Ja, det är en liten tidsbild igen på dessa fantastiska goda vänner. Jag kallar dem så. Uppriktiga, ärliga, snälla och hyggliga människor. Det är klart att en del är liksom mera inpräntade hos mig än andra. Och just den här som jag nämnde om, den gamle Gerard. Han hade en bror som hette Emil, de var alltså tvillingar. Men Gerard höll styrt på att han var den förstfödde för han kom först till jorda. Så han ville liksom vara bestämmande. Ja, de här de var ju fantastiska. Det är ju otroligt att man har träffat sådana människor. Jag minns när jag satt där en gång så i köket satt vi då. Stolarna, de fick en ställa inte väggar så det inte skulle jingla isär som man sa. Så började jag röra sig på köksgolvet där. Och jag tittade förvånad och tänkte, vad jag anser, då ser jag i syn. Men då sa han, ja det är inget att bry sig om. Det är ett par grävlingar som bor under golvet här. Jag tycker det är synd att köra åt dem utan de får hölls. Jag frågade Gerard, hur är det, har de varit ute i världen någonting? Nej, inte jag, men bror min. Oj, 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 han har varit överallt. Han har varit på snart sagt hela jordklotet. Han har varit långt uppåt Vinninga och Skärmeja och överallt. På marken sist när han kom hem så sa han, jag aldrig sett som en folk. Det var bönder därifrån hela världen. Bönder från hela världen. Ja, är det inte fint? Gerard upplevde aldrig något annat än trakten runt Levene. Det var broder Emil som fick resa ut i Värla till marknaden i Nossebro. Brödernas stuga står kvar. Men det är över 10 år sedan den sista av dem lämnade oss för alltid. Jag säger till honom att där ute har i eran lagor och där har i eran bebo och en hogekubb. Ja, där hölls jag om dara. Men annat folk nu då, de far ju ut i världen och åker till södra länderna och solar sig och står i. Det är sant i era då? Nej, sa han. Jag skulle vara innerligt glad om vår herre gjorde så jag blev så pass bra i bena så jag kunde gå ut till min hogekubb. Det var min bästa semester. Ja, denne fantastiske man som alltså var fullständigt sig själv. Han brydde sig lite om vad andra tyckte och tänkte. Och de var ju inte lika andra människor så de skötte jorden på ett annat sätt än kanske grannfolket gjorde. Och det där väckte ju uppmärksamhet. Så nu finns det någonting som heter vanhävdslagen. Så en god granne anmälde de här bägge för vanhävd.
Och då kunde man ta ifrån dem deras gårdar och sälja dem, helt enkelt, har jag hört talas om. De som blir anmälda på det viset. Men det gjorde man inte utan vidare, utan självaste landshövdingen Mannerfelt kommer en dag i egen hög person, i uniform, och ska underrättas om hur det såg ut på gården där. Och landshövdingen, han kommer emot de här bägge gubbar som går ut på en åker och hälsade lite försiktigt och började tala. Men han blev inte gammal och han förstod inte vad de sa. De talade ju ett medeltida språk, så han åkte därifrån. Men en annan sak talade jag om i den vevan, och det kan ju vara roligt också att få nämna, att de hade kor som de mjölkade själva. Det är som såg allt annat än prydliga och renliga ut, kan man säga. Men, talar Gerard om för mig, så gott som allihop i hela byn, de fick sketbrev ifrån mejerit. Utom vi fick inget sånt. Det tycker jag var sköjigt. Vad var sketbrev för något? Jo, alltså, mjölka var inte ren. Men de här lortiga gubbar, de fick inget sånt. Det var inget märkvärdigt för världen, alltså livet för människorna. Den minsta barnungen visste hur en kalv kom till och var fölungen kom ifrån. Och när katta kättla, det visste man precis hur det var. Och när gammel morfar blev gammel och låg och hosta i sänga, så förstod man att nu var det inte mycket kvar. Nu lämnade han denna jorden, och så var det ingenting mer med det. Man levde i överensstämmelse med naturen själv. Så sista gången som jag är hos denne märkliga man, så sitter han och jag och talar om hans egen begravning. Och då talar han om att han hade lagt undan 1000 kronor. 1000 kronor, det får det kosta. Men det får inte bli dyrare, för det tycker han inte det är värt. Sixten Bengtsson har mött många märkliga kvinnor och män. Många som betytt mycket för honom. Sin egen stora förebild fann han i blomsterkungen Linné. När Linné var på sin västgötska resa sommaren 1746 blev han så betagen av landskapet att han undrade om något vackrare fanns i Sveriges rike. Och visst är väl skönheten nästan bedövande. I varje fall när den är som här på Billingen, när de vilda körsbärsträden står i blom. På Billingen, vid Ingasäter, imponerades Linné också av tvenne bokar, eller bökar som han skrev. De var sevärdheter redan på 1700-talet. I vår tid har man mätt upp en av dem. 630 centimeter i omkrets. Mer än 2 pi alltså. 2 meter i diameter. Den andra boken, den har stått där. Jag har träffat gamla människor som har beskrivit vad som fanns kvar utav den. I början på 1900-talet så togs den ner. Och här var en grop bara för några år sedan som man kunde se där den hade stått alltså. Om den boken så vet man en del. När man nu tog ner den så mätte man upp den i så kallat löst mått. Är det någonting som det heter på det här språk. Och vad fick man? Jo, man kunde mäta upp den till 65 famnar. 65 famnar. Och varje famn håller som bekant 2,83 kubikmeter. Uträknat blir det alltså
184 kubikmeter. Det är faktiskt en hel skog. Det finns många fridlysta bokar på Ingasäter. Den äldsta här är mellan 450 och 500 år. Den fanns alltså redan på Gustav Vasas tid. Men som ni ser så än och då är den frisk. Det finns ju inte ett löv ut som ni ser utan det är friskt. Får en vara frisker och hörker till en blir 450 år då får en sannoliken vara glad. Det lär vi oss bland annat utav bökarna vid Ingasäter som den store blomsterkonungen stod och tittade på. Och som sagt, detta har alldeles säkert varit den ena utav dem. Gamla tider, gamla trä, märkliga ting. En av de få av Sixtens gamla berättare ur det enkla folket. En av de få som fortfarande är i livet. Ja, det är Johan Lindgren i Acklinga, utanför Tidaholm. Jo, du Johan. Nu ska du se hur du ska få främmat här. Ja, du. Ja, välkomna. Men vad är du? Vad gör du? Det är sola som lyser in. Ja, igen. Får vi komma in och prata med dig lite? Ja, hjärtligt välkomna. Ja, det ska vi göra. Ja. Hur du helst ligger en hel hofer med kort. Du hade ingen häst själv sen när du blev jordbrukare. Nej. Du övertog gården här då. Ja. Och jordbruket. Ja, ja. Du hade ingen häst utan du hade något... Du hade ja, andra... Då började jag köra med kora. Med kora, ja. Ja, här ligger det. Ja. Här ligger det. Alltså, vad hade det hette nu, sa du? Det var Spetta. Och sen hade jag ju... Men nej, det där kortet, det är Boka. Det är Boka? Boka och Lisa. Ja, Boka och Lisa. Jaha. Här har du en närbild. Ja, just. Nu måste jag fråga dig. Du kunde ju inte ha dem i allertid, utan du måste göra dig om med dem. Ja. En dag så var du tvungen att... Ja. Det var inte roligt. Jag skulle ju säga det. Det var inte roligt. Nej. Men det gick. Det gick. Men den sista boka, den fick vi inte ta till Skara. Jag har ju varit medlem i slakteriet ända sedan det började. Mm. Ja, och det har gått. Nej, sa jag. Den får jag hämta hos och inte åka hemifrån. Så... Senat. Mm. Så det är den kastade jag på ambulans. Ja. Jag bara ledde henne utanför dörren och så fick de skjuta henne. Ja, jag förstår hur det kändes. Ja. Och du har varit med i den så kallade gamla goda tiden riktigt. Det menar jag. Ja. Vad säger du om det nu då om vi jämför den med som vi har nu för tia? Ja, vi har ju ekonomiskt så har vi ju som är bättre. Mm. Det har vi vet. Ja. Men om vi är lyckligare, det undrar jag. Ja, just det. Vi har för stora pretensioner. Ja, ja. Tycker du att det var sköjigare förr? Ungdomen hade det roligare? Ja, det är klart vi hade. Hur då? Ja, det var ju som jag sa. Att vi kunde ju dansa i Körsväga lite hur som helst och gå till Ekerån och titta på torget och... Ja. Och med mera.
och sa att vi är ju bondpier. Ja. Och leka med, det finns inga nu. Nej, nej. Nu hade de fått något annat, sa du. Nu har de fått... Ja, nu har de fått mjölkmaskiner. Ja. Och istället för hästar och kor så har de ju traktorer till förbannelse. Ja, ja. Och det blir ju miljöskador ut allt det här. Jo. Där kora sket, där blir det ingen skada i miljön. Nej, det återfördes till jorden. Ja. Ja, som det ska göra. Ja. Nu blir gaser, det får vi andas in. Ja, men... Jo, och skogen delar ju till och med. Ja, har du hört och sett på maken? Ja. Det säger de ju. Vad ska det bli åt? Ja, det skiter jag i för jag var för gammal. Nu ska du få vara med på en inspelning här. Årtalet är, får vi se, 1948. Det är veckan före söndagen den 19 september. Den 19 september 1948, då gick svenska folket till valurnorna. Och den farbron som jag nu ska skildra inspelningen utav, han bodde inne i de stora skogarna i Tivedens utlöpningar. Och han hade blivit lite poet där inne där furorna och granarna susa. Han skrev lite poesi. Ja, det var bra, jag visste det. Nu är vi där. Årtalet är 1948, jag säger det än en gång. Och jag säger... Vem hade hört sin egen röst 1948? Nu så stannar min gode vän med den stora tunga bilen ut på Lagårdsbacken och själv går jag in i stuva. Ja, jag säger som så att nu är det ju val på söndag. Då säger jag rösta. Ja, men jag ska rösta på regeringen. Jaha, det ska jag göra med, säger jag. Se där, ja. Ja, det är den bästa regering vi har haft sedan Gustav Vasas dag. Att vi är tjocka och feta och klära på kroppen, det skyller av regeringar för. Och det håller jag med om. Och så är jag övertygad om att om Tage Erlander som just då hade bildat sin nya regering som regeringschef, om han hade haft en aning om vad jag höll på med och tala om bort i Stövra, så skulle han ha gett mig en taburett. Och på den hade jag fått sitta vid den sida ända till jag kom in i nästa stuva i grannstuva. Men där hade jag obönhörligt åkt å. För där lutade det emot. Där lät det så här. Och Isa går och rösta nu på söndag, förstår du? Ja, men det gäller att få bort regeringen. Ja, sicka regering vi har. Ja, det var den uslaste regering vi haft någonsin. Jag ska säga, hör man en sak. Vill en ha ett gram kli till en höna, så får den fylla i 71 blanketter och sen får den ett halvt gram. Jag tror jag gör en liten parentes där och säger så här. Bara den här saken var ju mycket intressant. Det visar att så långt efter kriget som 1948 så fanns kortsystemet kvar på det här viset. Mm. Jag minns förresten när vi åkte hemifrån den inspelningen, så säger jag till min gode vän och lärde vän ifrån Uppsala. Ja, men det här var väl ingenting att spela in, tycker jag. Det här kan man ju gå in i varenda stöva och få höra precis samma sak. Och då svarade han en sak som jag sen har burit i mitt hjärta. Ja, idag ja. Men vänta ska du se. Det här blir historia. Tänk om vi hade haft en inspelning utav en västgötabonde för 300 år sedan, 1648. Och vi hade hört en västgötabondes syn på den svenska regeringen vid ett sånt tillfälle. Förstår du vilket värde? Ja, det har du rätt i. Nu var det slut på parentesen, nu fortsätter vi. Ja, det är en gammal gård i bord på, säger jag. Det är kanske en släktgård. Jaha, men det är en släktgård. Här har far och farfar slet. Titta ut genom fönstret hur det ser ut. De stora stenbumlingar där. Allt har de släpat ihop. Så mödiga orkat. I sitt anlete svett. Oj, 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 sicket arbete. Ja, och mor då? Mor, det finns inga människor på jorden som det har varit så synd om. Som... bondhustrurna. Tidigast var de uppe på möran och senast på kväll.
Och tänk vad mor fick hålla på. Mor tror det var inte för henne att laffa omkring i fina sidentöfflor som stadsfruar har nu för tia. Nej, för all del. Nå, hur var det, säger jag lite försiktigt. Fick far och mor någon medalj för vad de gjorde uträtt? Vad sa du? Medalj? Har du sett en bonde som har fått medalj för vad han har gjort? Nej du, men spänner de böl åt sju stjärnorna, då ska de ha medalj. Men en bonde du, han har aldrig fått något sånt, kom i höjde. Nu hade jag fått honom i fin form. Han kände verkligen helig vred inför vad han nu hade kommit in på. Jag hörde de gamla västgöta orden, de välde fram. Och jag är storligen belåten när jag sitter och hör detta. Och så tänkte jag att nu ska jag lugna ner honom lite grann. Efter detta så jag säger lite försiktigt. Hör ni bor här inne i de här stora skogarna. Är det inte så att man rent av blir lite romantiskt sinnad när man bor så här? Man hör sånt och ser sånt som inga andra människor hör eller ser. Jo, ja. Tomtegubbar. Ja. Bäckahästen. Ja. Skogsfrua. Han stelnade till. Han blev en helt annan människa. Det började rycka i mungiporna på honom. Om man bor så här så kanske man rent utav blir lite poet, säger jag. Man kanske rent utav skriver någon dikt då och då. Ska ni läsa en dikt som ni har skrivit själv, får jag höra? Och då för det ska bli riktigt högtidligt så ställer han sig upp. Och så börjar han. Minns du när vi till skogen gick att höra fågelsången? Jag minns det och vad jag då fick. Jag glömmer ej den gången. Den tiden redan svunnen är. Men dig jag håller evigt kär. Och sen satte han sig ner, märkbart rörd. Och han är, som jag sa, en helt annan människa. Och jag säger om en stund, tack ska ni ha. Det var vackert. Ska vi gå ut till bilen nu som vi har här ute på Lagårdsbacken, så får vi höra om det här hörs. Hörs? Vad då hörs? Ja, det vi har talat om. Bilen som står där ute, har de, kan det höras? Det är års. Jo, men vi går ut, får vi höra. Ja, vi går ut till bilen, den stora tunga inspelarbilen med högtalaren där uppe i taket. Där ute så har min gode vän lagt på den första skivan vi spelade på grammofonskivor fram till, vad var det, 1954 eller 55, då gick vi över på band. Och där har rutorna rullats ner och där hörs det vida omkring. Är det en släktgård som vi bor på? Ja, svarar han där han går vid sida. Det är en släktgård. Här har förfäderna slet. Oj, oj, oj. Hör, säger jag. Hör. Där hör ni svaret. Hörs det? Det är så. Och vi kommer in till bilen och där blir han mer och mer intresserad. Och så kommer vi in på detta då om valet och alltihopa. Och han står vid min sida och han skrattar. Han tar upp, som man brukar göra i Västgötaböjda, han tar upp skjortärmen och torkar sig på. Men nu hör han följande i högtalaren. Om man bor så här, blir det inte så att man rent utav lite romantiskt sinnad? Man kanske rent utav skriver någon dikt. Och farbror står vid min sida. Jag tittar på honom.
Han blir allvarligare och allvarligare. Och nu kommer rösten där uppifrån. Minns du när vi till skogen gick att höra fågelsången? Jag tittar på farbror. Jag minns det och vad jag då fick. Jag glömmer ej den gången. Den tiden redan svunnen är. Men dig jag håller evigt kär. Farbror. Oj, oj, oj. Och jag har aldrig hört på maken. I hela sitt liv har han drömt om skogsfruar. Den idealiserade kvinnofiguren med långt böljande hår och en bländvit handrad och ett grundligt blå ögon. Han har drömt om denna kvinnofigur. Det blev inte så. Han fick Tilda istället. Tanna löser och ursel på allt vis. Nej, nu får ni fara härifrån. Jag tör inte höra mer. Jag vill gå in. Jag vill vara ensam. Ja, vad det äkta vara, tror du? Det var programmet om Västgöta Bengtsson, Sixten Bengtsson, gjort 1985 av en annan stor Västgöta vän, nämligen Dag Stålsjö. Det ska tilläggas att när Västgöta Bengtsson började sin karriär så var det nog under andra världskriget, där han for runt och berättade historier för de inkallade soldaterna. De kom ju från olika delar av vårt land och hade olika dialekter. Så det var kanske där som intresset för dialekterna kom till, vad vet jag. Nu, Anna Westerberg, så sitter vi här i Språk- och folkminnesinstitutet i Uppsala. Sofie kallar den också. Ja, det stämmer ju. Och jag skulle vilja ge Västgöta Bengtsson en extra eloge när du, genom att visa det här. För att det här är imponerande. Vad är detta? Ja, det här är en kapsel och... Här har vi också 8 till likadana kapslar och de innehåller drygt 3000 maskinskrivna A4-sidor med Västgöta Bengtssons utskrifter av en del av de här inspelningarna. Vi kan ta lite försiktigt. Jag vet inte, jag går och slår i mikrofonen. Jaha, ja, men kära vän. Det var inte dåligt, ska vi se. De är alltså utskrivna, förstår ni, i... fonetisk skrift, eller vad ska vi kalla det här för? Ja, det är en lite enklare ljudskrift kan man säga. Så det är utskrivet ord för ord, precis som de sägs på inspelningarna. Ja, men det här är ju ett jättearbete som Västgöta Bengtsson gjorde till institutets fromma. Han var ju ingen forskare, men ändå han betytt en del för det. Det har han naturligtvis gjort, för att utan honom hade vi förmodligen inte alls haft lika många inspelningar från Västergötland. Mm. Han fungerar ju som ciceron för, det ska vi också säga, att det här var ju ett samarbete. Ja, jag har förstått att han var inte ensam. Han var inte ensam, man kan få intryck av det när man hör honom i programmet, men han var inte ensam, det var ett samarbete med Dialektarkivet i Uppsala som pågick då i över 30 år. Är det Dialekt- och folkminnesarkivet? Ja, det hette så från början. Och sen, bussen var ju också utlånad från radio, eller utrustad? Nej, den var utrustad av Radiotjänst för att då få den bästa tänkbara ljudkvalitet. Och med sig hade han ju då, i programmet säger han flera gånger att han hade med sig en god vän från Uppsala. Ja. Och det var ju inte vem som helst. Och det var flera olika personer. Det var ju en lång tid alltså. Mm. Det var flera mycket kompetenta tjänstemän från arkivet som var med honom. Folke Hedblom, Rickard Broberg, som är båda döda. Torsten Ordeus finns fortfarande i livet. Han var med Västgöta Bengtsson i 25 somrar. Det är inte dåligt av de 30 åren som han höll på. Så det tycker jag förtjänar att nämnas också. Det tycker jag också. Ja, men visst, alltså Västgöta Bengtsson var ju ciceron. Mm. Och han hade lokalkännedomen och han hade
ett stort kontaktnät. Och entusiasm. Och tack vare att han var en berömdhet i Västergötland så öppnades ju dörrarna. Liksom. Mm. Så att det är klart att han har betytt mycket för arkivet. Ska du kort säga någonting om vad ni gör här på arkivet? Ja, vi vårdar det immateriella kulturarvet. Vad ska man säga? Vi har ansvar för det. Okay. Och det innebär då att vi ska samla in och bearbeta och publicera material som då rör dialekter och namn, både ortnamn och personnamn och folkminnen. Mm. Bland de många personnamnen så vill jag då gärna nämna en herre som hette Frans August Klingberg. Han var lantbrukare från Tivedens utlöpor, som Bengtsson säger. Och han i programmet så citerar Versetta Bengtsson denna Klingberg. En dikt som Klingberg skrev. En dikt om ensamhet och kärlek. Och han gör det som han ryser. Nu undrar jag, som avslutning, finns det en chans att denna dikt finns inspelad på något sätt? Ja, det gör den. Och här har jag den. Ja, men vilken överraskning. Då tycker jag att vi avslutar att tacka Anna Westerberg så hemskt mycket och avslutar med att låta denna lackskiva snurra. Ja, och Klingberg är filosof själv nu och skriver dikter. Ja, nog lika. Ta och läs den där dikten, för jag tyckte den var så stilig. Läs den lika grann som förut. Så får jag höra hur det låter. Minns du när vi till skogen gick att höra fågelsången? Jag minns det och vad jag fick. Jag glömmer ej den gången. Den tiden nu försvunnen är. Men vännen har jag ändå kär. Ja. Ja, men det var stiligt. Det var så att en vet inte. Det finns inga ord efter att säga något. Ja, jag vet inte. Jo, det var grann.